Då lämnar vi ordet till Rudolf Antoni som är vice vd för Fastighetsägarna. Och du vill prata om så bidrar Fastighetsägarna till att skapa attraktiva offentliga miljöer. Ja, ungefär så. Ja, Fastighetsägarna. Vi älskar städer, står det här på min lilla knapp. Och vi har ju tagit ställning, kan man säga, för utvecklingen av attraktiva, levande, spännande städer och stadsmiljöer. Det är en förutsättning för att våra medlemmar, fastighetsföretagen, ska kunna bedriva sin verksamhet överhuvudtaget. Vi har kommit till en insikt också de senaste åren. Det kan tyckas konstigt att det tog lite lång tid. Men vi har kommit på det att fastigheter är inte flyttbara. De står där de står. Och det innebär att du kan investera hur mycket du vill i själva byggnaden, i förändra innehållet i den, strukturen, verksamheterna, alltihopa kommer i slutändan hänga på var byggnaden står någonstans. Hur mycket du får tillbaka av din investering. Platsen där byggnaden står är det som är viktigast. Och kommer du väl till den insikten, då kan du också göra det här till en osanning, det här med att fastigheter inte är flyttbara. För om du som fastighetsägare investerar i det som finns runt omkring, i staden, i miljöerna runt omkring, i upplevelserna, då kan du också flytta en fastighet från ett så kallat C-läge till ett A-läge. Du kan lyfta värdet på din fastighet genom att hela området fylls med nya värden. Och det här kulturen kommer in. Konstnärliga smyckningen och kulturen i alla dess former som vi hörde goda exempel på här. Kultur som skapar spänning, skapar miljöer där människor vill vara, där människor möter varandra i nya spännande sammanhang. Vad är en plats egentligen utan sin kultur, utan människorna och upplevelserna, intrycken, historien och sina berättelser? Ja, det är oftast mest bara sten, eller hur? Vi på Fastighetsägarna, vi har ingen 1%-regel för våra medlemmar. Det är huvudsakligen privata fastighetsföretag som väljer själva om de vill vara medlemmar i vår organisation. De drivs av vinstintresse. Det är därför de har den verksamheten de har. Vi kommer sannolikt inte heller att införa någon 1%-regel för våra medlemmar. Om man väl kommer till den här insikten, om vi lyckas sprida budskapet om att fastigheterna faktiskt står där de står, då kommer man också att komma till insikter om värdet av att investera i de här kvaliteterna, i sin närmiljö, i det gemensamma. Ska vara ärlig, det är många av våra medlemmar som inte är med på banan än. Men vi ser en tydlig förändring som sker i branschen, där allt fler har insett värdet av att kliva utanför sin egen byggnad och investera i det som finns runt omkring. Konst och kultur ses ofta som en utgift. Jag hävdar ju då att det är en investering helt enkelt. Genom att tillföra den typen av värden i stadsmiljön så ökar det också värdet, det ekonomiska värdet på hela stadsmiljön, på verksamheterna som finns där omkring. Det är klart att är det en attraktiv plats så kommer värdet på kontorslokalerna eller hyresnivåerna på kontorslokaler och butikslokaler och även priserna på bostadsrätter och liknande kommer ju att öka i och med att platsen är mer attraktiv. Människor rör sig där, man har tillfört värde. Jag tror att det är oerhört viktigt att vi som bransch slutar att titta på krona per kvadratmeter. Vi måste också sluta tro att det vi håller på med är att vi bygger hus. Vi bygger nämligen städer. Och då måste man också komma till insikten att helheten är någonting mer än summan av delarna. Om vi väl inser det så kommer det bli en självklarhet att investera i konst och kultur i stadsmiljö. Tack så mycket.